eller start? Där är bilen släppfältet till V64:s tredje avdelning invändigt. Nummer ett, Anton Tinghøj. Utifrån kommer sex Hikko The Poo och utmanar om ledningen. Men ett Anton Tinghøj behåller än så länge ledningen. Nu tar sex Hikko The Poo över från ett Anton Tinghøj. Sedan följer som tredje nummer två Valnäs Gary. Vi har som fjärde på innerspår sju Smedvikens Cruiser. Längre ner som femtest, först i andra spår en bit ner i kön, favoriten 5, Tenedor. Nummer 6, Hikko The Poo, passerar 500 meter på 12,5. Har 3-4 längder till andra hästen, ett Anton Tinghøj. Sedan följer 2, Valnäs Gary på innerspår, har bakom sig. Nummer 3, Dust Collector. Där bakom 7 Smedvikens Cruiser på innerspår utvändigt. Där först i andra spår 5 Tenedor. Andra utvändigt i kön har 9 HS No Fooling. Tredje utvändigt 11 Insert Q. Ut allra sist i andra spår nummer 12 Soko Lane. Ledande 6 Hikko The Poo. Christian Malmin till 1000 meter och passerar på 17,3. Sist på innen där avslutar 10 Karella Foxtrot. Strax ut på slutrundan med nummer 6, Hikko The Poo i ledningen. Framsnett utvändigt 5, Tenedor. Andra utvändigt 9, HS No Fooling. I rygg på ledaren 1, Anton Tinghøj. Tredje invändigt 2, Valnäs Gary. Tredje utvändigt 11, Insert EQ. Fjärde invändigt för nummer 3, Dust Collector. Fjärde utvändigt 12, Soko Lane. De är ute på den sista bortre på väg upp till 1500 som passeras där på kilometertiden 16,7. Med nummer 6, Hikko The Poo i ledningen 5, Tenedor på utsidan. Sedan följer på innerspår 1, Anton Tinghøj. Via tredje spår avancerar 12, Soko Lane. Nummer 6, Hikko The Poo provar att rycka där framme av dryga längden ut till 5, Tenedor. Fortsatt i spåren nummer 12, Soko Lane, mellan hästar som 3, 4, 9, HS No Fooling. Vi kommer in för upplopp, klockan har ringt för 6, Hikko The Poo, som har mindre än 200 meter kvar. 5, Tenedor provar invändigt på open stretch. Här kommer de också längre ut i banan, allra längst ut, nummer 11, Insert EQ. Här kommer Tenedor, här kommer framförallt Insert EQ och avgör. Diskvalificerad nummer 3, Dust Collector. Resultat lopp 6, V64-3, V41, Husserien 3, treåringslopp. Här segrade nummer 11, Insert EQ och Stefan Söderqvist. Två blev 5, Tenedor Björn Goop. Trea blev nummer 6, Hikko The Poo, Christian Malmin. Ordningsföljd 11, 5, 6.
Segrande Insert EQ är uppfödd av Marco Vartiainen, Frankrike, ägd av Denko HB Kollered, tränad av Katarina Denberger och körd av Stefan Söderqvist. Vi gratulerar såklart Denko HB Kollered och Katarina Denberger till sin tredje seger här på Åby kväll. Och vi gratulerar också Stefan Söderqvist som tog sin andra seger för kvällen. Och vi hälsar hela kretsen kring Insert EQ välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Stefan Söderqvist tar sin andra seger. Stallenko tar sin tredje seger. Insert EQ tar andra seger i den åttonde starten. Gratulerar. Tack. Tack så mycket. Det verkar vara någon tur med den här jackan eller någonting. För oj, vad de går idag. Ja, de går jättebra hästarna Denkos här nu. Så att, ja, det är skoj. Vad hade du för feeling inför det här loppet? Han gick bra senast på Jägersro. Jag tyckte väl i och för sig före loppet nu att det var för tråkigt läge. För att ja, han skulle räcka ända fram. Men en någorlunda framskjuten placering, det var väl kanske i första läget. För att vara ett lopp på Åby, blev inte det här lite annorlunda kört? Ja, lite grann så var det ju. Det var ju lite utdraget och mycket hästar på innerspår och få på ytterspår så att säga. Så lite annorlunda var det. Vad hade du för känsla runt sista sväng? Ja, det kändes jättebra då. Jag hade mycket kraft kvar i han och han svarade jättebra senast på rycktössarna. Och jag rökte om, det är inte säkert jag behövt gjort det heller, men han svarade jättebra på dem och gick riktigt bra till slut. Grattis. Tack så mycket. Adde, hur mår du? Jag mår grymt bra. Varför då? För att vi har väntat på det här längre tid, att proppen ska gå ur. Och alla har jobbat så jävla hårt, om man får säga så, för det här. Och äntligen så lossnar. Vilken häst är du mest glad över? Oj, det är svårt att säga. Nej, men det är kul att tvååringarna visar upp sig och treåringarna. Och ärtan här som vi kallar, han har ju liksom, vi har vetat att det har funnits lite i han. Och äntligen så har det lossnat. Vad är det som har trillat ner på ärtan då? Ja, det är väl det är frågan. Nej, men vi har kört med rycktussar och ryckt skorna och vi har väntat ut lite och så har vi liksom börjat använda oss av växlarna. Ni har ju många finstammade treåringar i stallet. Vem är bäst vid den här tidpunkten om ett år? Oj, det vet jag inte. Det är jättesvårt att säga och det vill jag inte gå ut med heller för då kommer väl ångra. Men nej, men vi har jättemånga fina och vi håller alla lika högt. Hur firar man det här i stallet imorgon, tårta? Ja, det blir fortkörning och något gott att äta lunch förhoppningsvis. Stort grattis. Tack så mycket. Amir Sukanovic, första man på stall Denk och Pia och Bernt Denberger är ju konstellationen där bakom. Stefan Söderqvist, Insert EQ. Hästens skötare är Nina Winberg, om inte jag har helt fel också. Segreflering lopp 6, V643 och V41 och serien 3, treåringslopp. Här kommer nummer 11, Insert EQ, tränad av Katarina Denberger och körd av Stefan Söderqvist.